Jocke Olsson Show, ännu en vecka. Vi är tillbaka, det ska bli sjukt kul, för den här veckan har vi filmat Sebastian Landmark, Ludde Leikner, först och främst när de var med på filmpremiären av Blue Balls, Random Bastards, som var på fredagen. Sen följde vi dem också på lördagen när de körde en av Europas bästa rail snowboardtävlingar på Sergels torg, plattan, klassiskt, knark, allt sånt. Men den här helgen var det snowboard. Ja, så vi följde dem där helt enkelt, och typ så här blev det. Typ, blev det bra? Just nu så står vi och åker ifrån Danmark på väg över till Sverige igen, för att det här kommer vara ett avsnitt nummer 2 på den här resan, då vi ska tillbaka till Stockholm som ligger 60 mil ditåt och typ hänga på Random Bastards filmpremiär Blue Balls idag, fredag. Imorgon så ska vi filma från Railjam där båda de här grabbarna ska tävla, och sen för den här veckan fan i mig var slut, nu är det dags. Jajabull, vi har tagit oss till en fredag. Helt vanlig Stockholmskväll. Kanske inte riktigt. Imorgon är det från Railjam. Idag så är det filmpremiärer av dess olika slag. Och en av de största, eller den enda egentligen som vi ska räkna med, är Random Bastards nya Blue Balls. Och en av filmarna och skaparna till den står här, Mr. Kuske. Hur är läget? Tack, det är alldeles förträffligt. Anledningen till att vi är just här där vi är nu är ju för att vi har följt Sebbe en vecka i avsnittet innan. Och nu är han med i filmen som du har gjort, och även Ludde som vi har följt en vecka. Så att vi ska hänga här lite med sig, men han har ju självklart inte kommit, för att alla som åker snowboard är sämst på livet typ. Hur är det att hänga en hel vinter med folk som inte ens kan klockan typ? Ja, men det är testande för tålamodet och psyket. Det är bara, jag växer som människa för varje dag jag är med de här barnen. Ja. Ett avsnitt till. Ludde, hur läget? Nej, det är bra. Det är nice. Nu är vi peppade igen, fått sova lite, så det är soft. Varför blir man inte förvånad att ni är sist på stället? För vi är såna jävla ludisar. Ludisar. Nu har huvudpersonen kommit hit. Sebbe, hur känns det med zebra style? Det är zebra tema. Hela den här butiken är fylld av ditt tema. Hur känns det? Jag är chockad. Har du någon aning? Nej, ingen alls. Överraskad som fan. Men det var sjukt fett. Och allt det här är alltså någon slags pre-party på Random Bastards Blue Balls premiär som är lite senare ikväll. Yes. Är du peppad inför det? Ja, det kommer bli sjukt för att faktiskt. Tror du att du kommer få ett positivt bemötande? Jag hoppas det. Det hade varit tråkigt annars. Tricket är det här, att jag måste ju blada nu va? Ja. För att jag ska snacka. Ludde i sin 7-premiären är ju där uppe på one-off. Så att jag ska springa upp dit och snacka med honom. Så jag ville bara snacka med dig lite innan, och så vill jag bara ge dig en sån jävla hård käften kram för världens bästa vecka förra avsnittet. Jajabull, vi har mött upp med Ludvig Trucker Leikner, som är ditt nya smeknamn sedan förra avsnittet, då du körde 140 mil sträck ner till Europa och så tillbaka. Bra gjort! Tack så mycket. Represent truck driveren Ed Medusa, bro. Nu står vi utanför One Off-butiken här i Stockholm, dagen innan från Railjam som du ska köra imorgon. Ison 7-filmen ska premiär, där du har en part. Ja, det är du peppad? Ja, det blir trevligt när de har en stor tv och grejer. Det blir jävligt trevligt. Tror inte att säga. Det blir kul att kolla på det. Kan säkert vara jävligt dåligt. Kan säkert vara bra. Kan du cykla BMX? Japp. Yep. Varför har du en cykel i ett vardagsrum för? Bara för du har en cykel här. Fast jag brukar cykla på den faktiskt. Jag brukar göra whoop the heel. Nej, vet du det? Vad heter det? När man snurrar på styret. Bar the spin. Och chilla. Har du lånat min båge? Ja. Då vill jag låna en bräda nästa gång vi åker snabbare. Definitivt. Men bar the spin, det är lätt. Bar the spin är rätt lätt också. Ja. Så måste jag också säga, vi glömde säga det i förra avsnittet, men det har varit mycket tjat på YouTube och dylikt. Nu är Ludvig jävla Leikner Hasse med ett jävla avsnitt till, okej? Okay? Nu har ni fått honom, nu har ni honom. Och så här rolig är han. Han är alltid så här. Vi kommer ju snacka mer med dig imorgon under från Railjam. Jag ska vara speaker där. Ska jag påverka publiken så pass mycket och domarna så att du vinner hela skiten? Alltså det vore schysst. Vi kan ju lägga upp en deal och splitta shitet. Vi splittar shitet. Make it easy. Bra! Bra! Vet du vad barnen i Bullerbyn gjorde? They fucked up, man! Två armar och fem ben är lika med tre elefanter. Boom!
Jocke Åsenshow har tagit oss till Sergels torg, Stockholm, like a friggin' mouse. Vi har från Lirelium i bakgrunden. Tävlingen slår igång typ nu, egentligen nyss. Hela världseliten här ska åka snowboard på två jävla räcken som de har ställt i trappen. Och det kommer bli asfett. Och självklart är Sebbe och Ludde med, som jag har följt i typ en vecka nu i två avsnitt. Sen ska det bli kul. Fruktansvärt roligt. Usch vad peppar det. Jag ska vara speaker, så det här är sista ni ser mig idag. Hej! Kul på en tävling. Eller inte första, men andra eller tredje. Kanske fjärde. Ja, det var nice. Jag trodde jag inte. Så jag är riktigt stokad. Yes, vi har kört. Vi har sett finalen nyss. Väntar på prisutdelningen. Man kan ju hoppas att Jonte plockar hem det. Eftersom han kör Rise Store.
Eller så hoppas vi bara för avsnittets skull att Sebbe eller Ludde plockar hem det. Jag tror att jag har vunnit, men jag har inte kört, så jag tror inte att någon annan tror det. The best trick på Down Railen är Halldor Helgesson! Yeah! Halldor Helgesson! Money. Ludvig ganska bra ändå då, kanske. Det var inte jävligt så fan alltså. Så det var en bra bonus på den här episoden va. Det var nice. Sick. Ja, det var sjukt alltså. Ja, vad clean. Ja, det var kul. Alltså. Det var typ smooth där. Det blir jävligt trevligt. Vad sa du? Ja, så där kul har man en vecka med Ludvig Leikner och Sebastian Zebra Landmark. En 4-5 dagar i Tyskland, Holland och alla möjliga ställen. En helg i Stockholm. Ludde vann Best Trick Down Flat Downen. Sebbe körde svinbra i finalen också. Alla hur glada som helst. Festen sket vi och filmade för alla var too fucked in the head. Så ja, hoppas ni gillar de här dubbelavsnitten och sen nästa vecka, om 2 veckor blir det ju va? Vågar nästan lova att det blir surf. Och vad behöver man när man surfar? Husvagn. För att man kan sova vid stranden då. Och eftersom jag inte sa det i förra avsnittet så säger jag det igen. Köp en husvagn.